Ja, han hette Vem får komma till himlen egentligen? Det var ju en debatt om det där lite grann i media. Jag tänkte läsa här från illustrerat bibellexikon i början. Omvändelse är att vända sig bort från det onda och att vända tillbaka till Gud. Den är dels människans uppgift och plikt och framförallt Guds gåva. Det är inte möjligt att omvända sig från sitt syndiga liv annat än genom tron på Kristus och den kraft han ger. Å andra sidan kan man inte heller komma till en levande tro utan omvändelse. Det står det illustrerat bibellexikon. Att komma till Jesus handlar ju inte bara om att tro utan också om omvändelse, att lämna det gamla livet. Vi sjunger ju om att det som har varit dött får nytt liv. Att nu på våren det blir någonting nytt, det händer någonting nytt. Och så är det ju den som ska bli frälst, att det händer någonting nytt i den människans liv. Att det blir en ny skapelse, någonting nytt har kommit. Och det händer ju så mycket på våren, blommorna slår ut. Fåglarna bygger bo. Utanför oss har skatorna byggt bo. Lite väl nära tycker väl vi. Vi får väl se om vi kan göra något åt det. Förra året så rev jag ner det. Men borna, fåglarna, de bygger bo. Naturen blir grön och fin. Johannes kapitel 4, vers 6. Står det någonting. Där fanns Jakobs brunn. Eftersom Jesus var trött av vandringen satte han sig där vid brunnen. Det var omkring 6:e timmen. Då kom en samaritisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa till henne, ge mig att dricka. Hans lärjungar hade gått in i staden för att köpa mat. Den samaritiska kvinnan sa till honom, hur kan du som en jude be mig, en samaritisk kvinna, om något att dricka? Judarna umgås inte med samariterna. Jesus svarade henne, om du känner till Guds gåva och vem det är som säger till dig, ge mig att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Hon sa, Herre, inte ens en skopa har du och brunnen är djup. Varifrån får du då det levande vattnet? Inte är väl du för mer än vår fader Jakob, som gav oss brunnen och själv drack ur den, liksom hans söner och hans boskap. Jesus svarade henne, var en som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger ska i honom bli en källa som flödar fram vid evigt liv. Kvinnan sa till honom, Herre, ge mig det vatten så att jag inte blir törstig och behöver gå hit och hämta vatten. Han sa, gå och hämta din man och kom hit. Kvinnan svarade, jag har ingen man. Jesus sa, du har rätt när du säger att du inte har någon man. 5 män har du haft, den du har nu är inte din man. Det du sa är sant. Kvinnan sa, Herre, jag märker att du är en profet. Våra fäder har tillbett på detta berg. Ni säger att den plats där man ska tillbe finns i Jerusalem. Jesus svarade, tro mig kvinna, den tid kommer då det varken är på detta berg eller i Jerusalem som ni ska tillbe Fadern. Ni tillber vad ni inte känner. Vi tillber vad vi känner eftersom frälsningen kommer från judarna. Men den tid kommer, ja den är redan här. För sanna tillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Till sådana tillbedjare vill Fadern ha. Gud är ande och det som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Kvinnan sa till honom, jag vet att Messias ska komma, han som kallas Kristus. När han kommer ska han förkunna allt för oss. Jesus sa till henne, det är jag den som talar med dig. Just då kom hans lärjungar och de blev förvånade över att han talade med en kvinna. Men ingen frågade vad han ville henne. Det var för han talade med henne. Kvinnan lät sin kruka stå och gick in i staden och sa till folket, kom och se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort. Han kanske är Messias.
Då gick det ut ur staden och kom till honom. Jesus mötte en kvinna här vid Sykars brunn, en samaritisk kvinna. Men varför måste Jesus ta upp det där med hennes män då? Varför kunde han inte bara sagt någonting annat som hade hänt i hennes liv som man skulle bli övertygad av att han var Messias? Jag tror ju att Jesus ville få henne att inse att hon var en syndare, att hon behövde omvända sig, att hon behövde lämna synden och följa Jesus. Därför han tog upp det här jobbiga i hennes liv. Och det är väl så att var och en som vill följa Jesus behöver lämna synden, det där som är jobbigt i ens liv. Man behöver komma till Jesus och han får peka på det där som är synd i ens liv. Och då får man lämna det och be Jesus om kraft att lämna det, synden. Det var ju olämpligt för en judisk man att tala med en kvinna offentligt på den här tiden. Och speciellt en samaritisk kvinna. Religiösa ledare skulle inte tala med kvinnor offentligt. Och det verkar som att till och med prata med sin fru var lite skämmigt då, i offentligheten. Men Jesus, han brydde sig inte om vad andra tyckte, utan han pratade med vem han ville och besökte vem han ville. Han talade med till och med samariter. Lukas 5, vers 30. Fariséerna och deras skriftlärde kritiserade hans lärjungar och frågade: varför äter och dricker ni tillsammans med publikaner och syndare? Jesus svarade dem: det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga till omvändelse utan syndare. Och Jesus, om han hade gått omkring här idag, då hade han väl säkert besökt syndare, precis som han gjorde då. Homosexuella, andra som lever i synd. Och han hade erbjudit dem frälsningen och omvändelsen, att lämna synden. I Lukas 24, vers 45. Sedan öppnade han deras sinnen så att de förstod skrifterna. Och han sa till dem: det står skrivet att Messias ska lida och på tredje dagen uppstå från de döda. Och att omvändelse av syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk, med början i Jerusalem. Ni är själva vittnen om detta, och se, jag ska sända er vad min fader har lovat. Ni ska stanna här i staden tills ni har blivit beklädda med kraft från höjden. Omvändelse och syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk. Så det hör ihop, omvändelsen och syndernas förlåtelse. Jag tror att om vi bekänner våra synder så är han trofast och rättfärdig och förlåtelse. Någonting sånt där står det. Jesus mötte, eller de tog fram en kvinna till Jesus som de ville stena för att hon hade begått äktenskapsbrott. Johannes 8, vers 10. Jesus reste sig upp och sa till henne: kvinna, var är det? Har ingen dömt dig? Hon svarade: nej, Herre, ingen. Då sa Jesus: inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Alla hade syndat. Ingen kunde kasta sten på kvinnan. Bara Jesus kunde kasta sten på henne. Men han ville inte kasta sten på henne. Men han ville att hon skulle leva ett annat liv. Inte ett liv i synden, utan ett liv med Gud. Så därför uppmanar han att lämna synden. Jesus är ju inte bara en mysig Gud som man kommer till och sådär, utan han är ju någon som också kräver saker av oss. Kräver att vi försakar någonting när vi följer Jesus. När vi lämnar vårt liv till Jesus och han säger: följ mig, så måste vi ju kanske försaka vissa saker. Att vi får lämna pengar, karriär, något sånt där som inte får ta första hand, utan att Jesus får ta den första platsen.
Tro och omvändelse hör ihop. Markus 10, vers 17. När Jesus fortsatte sin vandring sprang en man fram, föll på knä för honom och frågade: Gode mästare, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Jesus sa till honom: varför kallar du mig god? Ingen är god utom en, och det är Gud. Buden känner du: du ska inte mörda, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt, du ska inte ta ifrån någon det som är hans. Hedra din far och din mor. Mannen sade: mästare, allt detta har jag hållit sedan jag var ung. Jesus såg på honom och fick kärlek till honom och sa: ett fattas dig, gå och sälj allt vad du äger och ge till fattiga, så ska du få en skatt i himlen. Och kom sedan och följ mig. Vid de orden blev mannen illa till mods och gick bedrövad sin väg, till han ägde mycket. Här var det någon som var intresserad av att få evigt liv. Man hade följt buden. Sen när det kom till kritan så var det en avgud som han inte var beredd att ge upp, och det var hans pengar då. Och att ge upp pengarna, det var för mycket för honom. Som vi läser här. Han gick bedrövad iväg. Han kunde inte följa Jesus. Och finns det någonting som hindrar oss att följa Jesus? Finns det någonting i vårt liv som gör att vi inte kan följa Jesus helt fullt ut? Kanske är det någonting som vi behöver lämna till Jesus. Och som lyssnar på nätet, kanske är det så att det finns någonting som hindrar dig från att komma till Jesus, från att följa Jesus. Kanske är det någonting som har blivit en avgud för dig. Men det viktigaste är att vi tillhör Jesus, att vi kommer till honom, att han får ta första platsen så att vi kan få evigt liv. Vissa saker kanske man inte vet att det är synd från början, men så pekar Jesus på de här sakerna. Det där måste du lämna för att kunna bli levande kristen. Gud kan ge oss kraft att lämna synden. Romarbrevet 10:9. Om du därför med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli frälst. Med hjärtat tror man och blir rättfärdig. Med munnen bekänner man och blir frälst. Det är ju inte bara som en ramsa som man säger utan det menar orden, utan det ska komma från hjärtat då. Att man menar allvar med de här orden. Att Jesus är Herren. Att man gör Jesus till Herre över hela sitt liv. Att man inte bara bekänner Jesus som Herre över jorden, utan också över personligt i ens eget liv. Att man lämnar synden. Man bekänner Jesus som man lämnar synden. Jag tänkte läsa här från en som heter Jonas Nordén. Han skriver på en blogg som heter efterkristus.nu. Att göra Kristus till sin Herre är att överföra varje del av vårt liv, både det offentliga och det privata, in under hans kontroll. Detta innefattar våra karriärer, vår ekonomi, vår familj och vår fritid. Gud har en mening och ett syfte med varje mänskligt liv. Vår uppgift är att upptäcka det och göra det. Guds plan kommer kanske att vara olik din egen plan, dina föräldrars plan eller dina vänners plan. Om Kristus verkligen är Herre, så behöver vi vara öppna för möjligheten till förändring av våra egna planer. Ja, tack Jesus för att få läsa ditt ord, Jesus. Att det tro och omvändelse hör ihop, Jesus. Tack att det, när vi kommer till dig med våra synder, Jesus, så är vi alla syndat, Jesus. Och ibland så gör vi synder även fast vi har varit kristna länge, Jesus. Så vi tackar dig, Jesus, och vi bekänner just nu här. Jag bekänner att jag syndar för dig. Jag tackar dig för att du förlåter mina synder, Jesus. Ja, Jesus. Hjälp oss att leva rätt och riktigt, Jesus, som du vill, som behagar dig. Låt din heliga ande uppenbara för oss hur vi ska leva vårt kristna liv. Och den som lyssnar nu på nätet, att den förstår att du är världens frälsare, Herre. Jesus, kära Jesus, Jesus, halleluja Jesus. Att det kan också vara jobbigt att bli kristen, Jesus, för man behöver lämna saker.
Jesus. Jesus. Tack att du tar emot oss som dina barn. I Jesu namn.